Hej, jag heter Lars. Idag har jag med mig Johanna och vi har vårkänslor. Ja. Vad ska vi göra? Vi ska tvätta bilen. Just det. Jag har inte tvättat den här på hela vintern så att nu ska vi testa våra produkter. Så vi har den här foamlensen. Är en fantastiskt bra produkt som vi har i sortimentet. Och till den så får man köpa adapter beroende på vad man har för högtryckstvätt. Och nu har vi en proffstvätt här så den här är till den här lite kraftigare Alto-tvätten som vi har. Och så har vi tagit fram ett skumtvättmedel som ser ut så här. Och det som är jättebra är att den flaskan den passar direkt på foamlensen. Så att den skruvar man då på här. Så det ska jag göra när det är dags att lägga på skummet. Men innan det så ska vi använda avfettning. Och det är också i vårt sortiment. Och den är perfekt nu efter vintern. Så den avfettningen använder man inte på sommaren utan det är en vinteravfettning. Den tar då bort vägsmuts och asfalt och sånt här som sätter sig på bilen under vintern. Och man lägger på den och den kan ligga på upp till 30 minuter. Men minst 5 minuter ska den ligga på för att ha effekt. Så då var det ju väldigt bra att du var med så får du hjälpa mig att spruta på det här. Jajamän. Så vi gör det. Och sen så lägger vi på skummet. Och så ska det också verka i alla fall minst 5 minuter det också. Och sen ska man spola av det då och då börjar man nerifrån och spolar av det och sen uppåt. Och är det riktigt, riktigt smutsigt kanske vi får göra det 2 gånger. Vi får väl se. Men rent ska det bli. Här justerar man mängden. Plus åt vänster och minus. Nu börjar väl lite sådär. Sen kan man här justera spridningsvinkeln på skummet också. Sådär, ja, då har jag bytt färg på bilen. Nu är den vit och det ska den vara i minst 5 minuter så att det här får verka. Det var ju riktigt häftigt faktiskt. Jag brukar ju tvätta med vanlig svamp och vanligt bilschampo normalt sett, men det här verkar ju fantastiskt bra. Det ska bli kul att se hur det ser ut. Ja du Johanna, det här var ju en fantastiskt bra grej. Ja, det blev ju rent. Ja faktiskt, det blev ju riktigt bra. Efter jag hade lagt på skummet så körde jag faktiskt en svamp också. För jag tycker det är trevligt att svampa av det. Jag vet inte om man ska göra det. Många unga här på jobbet säger att man inte behöver det. Men nu blev det ju riktigt bra. Ja. Så jag tror inte det var så dumt att använda en svamp faktiskt. Så har vi spolat av det. Och hade det nu varit lite finare väder och varmare ute så hade vi lagt på en sån här, vad heter det? Sprayvax. Sprayvax, ja. Ja. Just det. Det har vi också i vårt sortiment. Men det får bli nästa gång. Nu tycker jag att det här räcker. För det kan ju komma snö igen, man vet aldrig. Kul va? Ja. Ja. Då var vi nöjda med detta.